Tja, välkommen till Överglas, den svenska ölkanalen. Då ska vi prova en Sierra Nevada Hop Hunter, den har fått av Henry. Det är helt fantastiskt att han har liksom köpt öl och skickat med och kommer hit. Det är helt sjukt, och dessutom är det här en jävligt rolig variant som jag såklart då inte har druckit innan. Det blir jävligt spännande. Sierra Nevada från Chico gör ju jävligt bra öl överlag. Och de har ju någon importör, vilken det nu är, som Wicked Wine, som är... som är importör eller vad man säger, distributör eller vad man gör här i Sverige. Så de tar in, och därför håller de rätt så bra priser också. Det är bra, men det är lite rolig story bakom den här om Humlemojängen. Det är väl därför. 25,90 kostnader på bolaget. 6,2%, 60 i IBU. En vit Toyota åker förbi. Brewed with farm distilled hop oil, står det här. Det är alltså inte liksom humlekottar eller inte pellet som vanligt, utan det är hoppolja. Det kommer en story om det här också. Steam distilled hop oil gathered right in the hop fields give a mighty boost to the floral and citrus notes of traditional whole cone hops for intense unmatched hop aromatics. Det är jävligt roligt, och jag har en svensk text om det där också, men nu håller jag på törsta ihjäl här, för nu ska jag ta och öppna den här. Karlsberg öppnar. Bra, Sierra Nevada. Det ser lite mörkt ut här i den här lilla skärmen här. Men det brukar bli rätt så skapligt, och det blåser inte så farligt. Nu kommer det en ny bil, jag gissar på en röd Volvo. Nej. Vickis CF-motor. Kan vi passa på att göra reklam? Vad heter det? Motordepån Eskilstuna nere på Mott Johanssons. Säljer fyrhjulingar, båtar och sånt där. Varför jag gjorde den helt plötsligt? Ja, för att det stod på bilen. Ja, ah, det lönar sig. Nu häller vi upp. Vackert, gyllnen, gult. Väldigt klart. Inte så hazy, eller det måste det inte vara. Är det då neck oil så... ja, ja, fine. Där har vi en för untappt. Tog en annan, blev en stor humle borta och en fin, ja, skitsamma. Jag fick en fin bild för Instagram här, men det får ni se då så. Jag tänker smaka på den här. Väldigt blommig doft. Och väldigt florally, som de sa. Tjena. Det är den ju. Säger jag därför att jag vet att den är gjort på det här viset, och de säger att de får fram smakerna på ett bättre sätt. Jag vet inte. Hade jag haft någon som är gjord på vanlig, av vilken har de, någon Sierra Nevada som är vanlig, hade jag känt någon skillnad mot en jämförbar utan, som de har men gjort på traditionellt vis? Jag vet faktiskt inte. Men det är väldigt tydliga och blommiga smaker. Om det är det som gör att det kommer fram på det här viset, ja, då får jag tro dem på det. Tillverkningsmetoden just, hur det här funkar då. Sierra Nevada utnyttjar de komplexa smakerna av nyplockad humle för Hop Hunter IPA med hjälp av en helt ny metod för ångdestillering av våt humle innan de ens lämnar fälten. Denna revolutionerande teknik fångar och intensifierar de naturliga smakerna och skapar en unik och intensiv öl. Vår specialanpassade process samlar ren humleolja som i kombination med traditionella humlekottar i grytan ger en otrolig IPA-upplevelse. Ja, jag kan faktiskt bara hålla med om det. Det är väldigt tydliga och blommiga smaker, utan att bli den här sköna bäskan, för ja, den har ju ett IBU på 60, så att den här sköna bäskan finns fortfarande välbevarad. Det är inte på bekostnad av den, så att säga. Det finns en viss sötma, men den är så pass modest så att det behöver vi inte diskutera riktigt. Bolaget säger nyanserad humlaromatisk fruktig smak med tydlig bäska, inslag av honung, ananas, just bröd, talbar och grapefrukt. Just bröd och ananas kan vi stryka.
tallbar och grape alltid honung. Ja, det kan vara den lilla sötman då. Jag köper det den här gången. Men det är ytterst, ytterst lite. Det finns... Mellanregistret kommer det än. Men bäskan sitter kvar länge och är jätteskön. Den här är jättebra. Nu gissar jag på en röd Saab. Svart Volvo. Någon ny SUV, jag vet inte vad de heter. Skit jag i. Är väldigt välbalanserad och fin IPA. Antappsnittet ligger på 3,78. Ratebeer på 3,68. 97 stil, 95 overall. Jag är lätt uppe på en 4 här. Vi är inte uppe på topp, men den är bra. Det är 4,25 är vi nog till och med på. Den här är väldigt välbalanserad. Och för priset 25,90. Om vi säger så här. Det är ju billigare än Måsen. Och den är ju... Ja, Måsen har ju dött, men så som Måsen var, den här är ju bättre än Måsen. Och det är inte en West Coast på det här viset, men det är ju lite i samma stil. Så den här är bra, jag kanske måste ha med, jag kanske är för snår med 4,25, det är jag nog. Jag vill dricka den här igen, det vill jag. Om jag säger 4,5 då, och så kanske med reservation för att jag ändrar mig nästa gång. Är den lika jävla magisk då, då kanske jag höjer ändå mer. Men jag sätter 4,5 idag. Ja, jävligt bra. Och framförallt, tack Henry. Det här var riktigt jävla bra öl. Tack Sierra Nevada. Bra skit. Tjingeling.